Nope. Fuck off, Sonja. Ta dig vision i mitten. Han blir liggo damage i alla fall, så. Ja, han gör det, alltså. Ah, ja, men då kör vi damage supports. Det är nice. Det är ju quick match, trots allt. Eller hur? Åh, du tog movement speeden, Jocke. Nice. Mm. Nice. Jävlar vad de kör. De är fyra i bot. Det här är fem, Diablo kommer också. Men ja, vi är på väg. Nej, Gage är inte för hårt på. Oh. En stund på Diablo. Fick jag nästan ner den där jäveln. Ja, då fick jag. Oj! Kul att hoppa emellan folk. Uff. Vilken be legends. Ja, fy fan, bra låt. Några skulle gå upp och ta kamps kanske. Ja, jag tänkte också det. Alla kan inte gå. Jag kan vara kvar här. Jag och Lily kan. Fan, jag gillar det. Ja, munk. Go mm. Wild. Det är en sån här med mindställning min och karaktär. Ja, verkligen. Sen får man in slagen då bara my bad istället med. Alltså det där jag säger, vi är ett helt lag med melee karaktärer. Det blir så jäkla köttig, man kommer knappt fram liksom. Vi tar deras siege camp. Jo. Då kör jag 7 sided strike också. Ja, verkligen. Ja, lätt, lätt. Jävlar, nu har inte jobbat mycket att säga till. Jag går och börjar på vårat. Hänger på, hänger på. Det jäklar vårt keep. Jag må, det är för mitten, det är för mitten. Ja. Där har ni nu. Då går jag hem till manna. Eller fortsätter det mitt. Det är så lite kvar på eller fortet ja, nere. Ja, det var... jävlar, nu pushar de bort. Ja, precis. Ja, vi måste defa där. Jag kommer, jag kommer. Jag kommer. Ja. Ah, fan, han dog nästan. Kom nära så ska du få smaka Greymane. Eller hur? Ja, nu får du, du måste defa mig också. Det klarar du och jag, Mangan. Ja, lätt, lätt. Tonar honom. Jag har stund sen. Jag har stund, stund. Jag hoppar så han försöker både blocken. Nej! Nej, my god. Kör på honom. Jaha, har hon tagit den runt eller något sånt? Illidan! De smälter ju! Det är helt sjukt. Fan, vad kör de med? My god! Illidan stundat! Nej, han blev healad. This damage, alltså. Jag går B, ingen mål. Jäklar vad det smäller, alltså. Det är helt skit. Ja, någon börjar gå botten, jag kan gå ner. Ja, jag kommer också.
då kommer ju gå alla fem på botten så. Vi är snart klara med mitten så att det... Jag går ner och avbryter dem lite. Ja, inte de där två kanske. Yeah, about that. Interrupt in thing. It's not gonna happen. Åh, X-Pen är toppen. Jag går dit sen. Ja, vadå, de kommer ju typ gå på bossen. Ja, det kommer de ju. Åh, jävlar! Åh, jäkla mycket XP i toppen. En hel jävla level. Typ. Han var på bossen redan, det måste de ha gjort. Nej, de tar camp först. Då lär vi hinna interrupta dem. Ja. Nej, det är jag blöd. Ja, vänta. Oh, det såg Sonja där, ja. Ja, men det är lugnt, jag har bra steg. Man kan komma hit! Oh, Sonja! Tack! De har inte regler med sig. Vilka är med? De är bara tre, va? Nej. Nej, jag vet inte. Ska vi köra, eller? De springer ifrån och har någon regan med sig. Ja. Ah, ja. Men de fick inte boss i varje fall. Nej, inte än. Snyggt där. Ja, regan har inte sin ult. Han missklickade ju som fan. Vad gör jag här borta? Jag har stund på illan och... Ja, bra ult där. Fy fan. Nej, det är det Diablo. Var det till och med Mosmats? You shall not pass, Diablo. Nu är det vita boss. Eller om vi... Jo, det hinner vi. Ta bossen. Pusha med honom sen, eller? Det kan vi inte. Vad gör jag? Jag klickar ju. För fan åt andra hållet. Ska vi ta Diablo mid eller? Men kanske inte... Nej. Ja, hej då på dig då. Jo, gött. Dra ifrån mig. Eller? Nej, fan ska vi. Jo. Varför dra härifrån om man kan ha lite roligt? Ja, någon går ner och tar det där så jag går jag, med jag kan ta temp, jag kan ta temp. Shit, nu kommer Sonja också. Och Reger. Kommer Kari. För att ta ETC och Lilja ta temp. Jag går upp i toppen och tar... Det fan. Nej, nu kommer de med fyra. Många. Spring. Flee for your life. Ja, två sekunder på det här. Okej, nu kommer de. Åh, jävla. Ah, ETC kommer. Dra, dra, dra. Okej. Okay. Fy fan. Oh my god, de... Fan, vad strykt de får. Nej! It's the fury, bitches! Really, bitch? Eller hur? Bitch. Get out, get the out way! The way.
kom tillbaka. Eller hur? Alltså. Eller hur? Vill ni dö eller? Ni är nästan fyra levlar under liksom. Ja. Ja jäklar. Det är nu man är bullig alltså. Ja. Med all rätt. Nej, Lili. Men. Jo då, stunna. Ja. Ja, ja, okej okay, då, jag kommer. Ja. Really? Alltså, vad försöker hon med? Alltså, vad, Sonja, vad gör hon för någonting? Jag vet inte. Den här matchen alltså. Det leder nästan med fyra levlar. Det är helt galet. Ja, jag kan gå topp. Dock så har jag jättebra. Ja, Blue Green Man kommer hit också. Ja, jag har typ ingen liv. Men jag känner mig lite oövervinnerlig så att ja. Säga. Bitch, please. Ja, nu lär vi dra här, för de går minst tre här. Tack, Manga, för att du är liksom en klok röst i mitt huvud, så att säga. Något lite så. Nu rapar vi. Jävlar! Tre dog på typ en sekund. Eller den bara, fuck no. Eller hur? Nej, you go that way, I go home. Faktiskt, gå hem, gå bed, ja. Gå till bed, gå till bed. Fuck you, gumba. Fan, inte kolla på Vänås på skitlänge. Det måste vara det. Eller skitlänge, men alltså... Massor. Det är alltid skönt som Kerrigan att springa omkring med simulation shield. Så jag har ju 3600 i health, men jag har 5800 med min sköld. Wow. Ja, det är lite skillnad. Ja, oh, har du något annat, eller? Eller hur? Vill du någon, eller? Va? Hallå? Har du någon du vill? Sonja Illidan, bitch, please. Mm. Jag ska gå in i... Ja, det var någon. Jag kommer. Suddenly, a wild Kerrigan appears. Vart ska du ta vägen, hade du tänkt, Dregor? Hej, hej! Jag har aldrig spelat det här med ett bild på Karasim, det var svinkul. Ja, det är verkligen hur roligt som helst. Han stundade illan precis innan. Nej, du illan. Ja du, Sonja, kom då. Åh oh, jävlar, den är arg. Lollipopkung, det där. Ja. Jäklar vad vi röjde. Bitch, please get out of the way. Emerald. Ja. Fan, jag dog ingen gång med Kerrigan. OP. Och gjorde 72 damage. Oh my god. Fan hände där liksom? Jävlar. Kerrigan är ju... Jag tyckte det såg så jävla kul när jag såg deras uppsättning. Fan, de har ju bara melee karaktärer. Jag tänkte, ja, men då kör vi Maelstrom liksom. Ja. Den som hade mest skadade slagade 39k. Sjukt bra.